start 80. Vänster 5, 60. Höger 4. Vänster 3 plus över litet grön 60. Vänster 3 plus över litet grön 60. Höger 4 minus över grön 60. Höger 3 plus över grön 30. Vänster 4 över grön nyper 2 plus. Nyper 2 plus. 30. Grön. I höger 4 80. Höger 6 över litet grön 100. Grön. Vänster 5. Höger 4 minus över grön 30. Vänster 3 plus 40. Vänster 3 plus 40. Höger 2 plus. Vänster 4 40. Vänster 6 över grön 60. Vänster 5 i höger 4 100. Höger 3 plus nu för minus 50. Vänster 4 över grön 60. Höger 5 40. Vänster 5 nu för 4. Till grön 20. Vänster 3 plus över grön. Vänster 3 plus över grön. Höger 4 över grön 50. Höger 4 40. Höger 4 halvlång 50. Grön 40. Vänster 4 minus 180. Vänster 4 minus. Vänster 4 plus. Till höger 3 plus. Vänster 3 minus över grön. Höger 4 plus. 40. Vänster 3 till. Höger 5 minus över grön 60. Grön 60. Grön till höger 2 i vägfält. Höger 2 i vägfält. 30. Vänster 4 minus över grön 30. Höger 2. Höger 2. Till vänster 4 plus 60. Vänster 3 plus över grön. Sten inne. 60. Höger 6. Höger 5 över grön. Till vänster 4 120. Höger 3 plus. Till vänster 3 minus. Höger 3 över litet grönt. Vänster 3. Sten in och öppna till höger 3 minus. 120. 120. Med höger 1 i vägen. Höger 1 i vägen. Inner ytterst. 40. Höger 2. 80. Grön ner 30. Vänster 3. Höger 6 över grön. I vänster 3. 30. Höger 2. 50. Vänster 5. 300. Höger 6 över litet grön 100. Trippelvarning. Höger 3 minus nyper något. Hinder inner ytter. Vänster 3 plus 40. Vänster 4 plus över grön 60. Vänster 4 till höger 3. Vänster 3 med minus halvlång 50. Höger 3 minus sten inner 50. Vänster 2 plus över grön mål. Till höger 3. Halvlång. Vänster 4 stopp.